شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸንሕኩም حسن جوز فشاملين جوز فريد وارمير كم تقول جزء نقول مسكم مسحونا سيم أنا حاكم سلاح الدين زبالة سكان زبالة سمعت زبال برنامج حزنا لوم دما متينا لنا det är broder Saladin med broder Sam med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. لوم نكافولك على ربوني دبليو Och dagens ord det är Rabbuni. متحف قدس يوحنس إسراء 16 I Johannes evangeliet kapitel 20 vers 16. يسوس كأماريام بلا نساد ما قلت إلى بإبرايست ربوني ترجمو دما ممهري مالتيو. Jesus sade till henne Maria, då vände hon sig om och sade till honom på hebreiska Rabbuni, det betyder lärare. ربوني مالت ممهري مالتيو. Rabbuni betyder min lärare. ኢየሱስ ክርስቶስ አበርባዕተ ወንጌል 9 ጊዜ ድተጸዋዕለን När vi ser vår Herre Jesus i evangelierna, det är 90 gånger som han blev kallad. ዳይሬክት ድተጸዋዕለን ማለት እዩ Det är någon som han blev kallad direkt. ካብተን 9 ሱሳ መምህር ተባይሊ ተጸውዩ Av de 90 gånger han blev kallad, 60 av dem har han blivit kallad lärare. በኻላ አዘራርባ ኢየሱስ ኣብ ዘመኑ በመምህር ይድፍለት ነይሩ ማለት እዩ Så då det man ser är Jesus i hans livstid som han blev känd igen, det var som lärare. ንምንታይ በመምህር ተፈሊጡ እንድሕሪልኩምኒ ንትምህርት ብዙሕ ጊዜ ይህብ ስለዝነበረ እዩ Och om ni frågar varför han blev känd som en lärare, det var för att han gav tid att undervisa. ምክንያቱ ኣብ መንግስቲ ኣምላኽ እቲ ዋናን ኣገዳስን ፖይንት ትምህርቲ እዩ Och en av de viktigaste i Guds rike, det är undervisning. ኣጋንንት ንኸውፅእ ጊዜ ወስደሉ ነይሩ Det tog inte lång tid för honom att driva ut onda andar. ተኣምራት ክገብር ክንበየሎም ጊዜ ወስደሉ ነይሩ Att göra kraftgärningar och profetera över dem, det tog inte lång tid. ትምህርቲ ንኽምህር ግን ብዙሕ ጊዜ ወስደሉ ነይሩ Men för att undervisa dem, det tog lång tid för honom. ምክንያቱ ተኣምራት ንሰብ ኣይልውጦን እዩ Och det är för att kraftgärningar förändrar inte människor. ንነገራት ናይ ሰብ እዩ ዝልውጥ Det förändrar människors situationer. ትምህርቲ ግን ንሰብ እዩ ዝልውጥ Men undervisning förändrar människor. ኢየሱስ ድማ ካብ ነገራትና ንላዕሊ ናትና ለውጢ ይደሊ Och Gud vill mer än vad vår omständighet förändras. Han vill att vi förändras. ኢየሱስ ባዕሉ መምህር ምዃኑ ተኣሚኑሎ Och Jesus själv litar på att han var lärare. ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 13:13 I Johannes evangeliet kapitel 13 vers 13. ንስኻትኩም መምህርን ጎይታን ትብሉኒ ኣለኹም ኣነ ከምኡ እየ እሞ ጽቡቕ በልኩም Det står, ni kallar mig mästare och herre, och detta med rätta, för det är jag. ይሲ ንስኻትኩም መምህርን ጎይታን ትብሉኒ ኣለኹም ኢልዎ ኣነ ግን መምህር እየ እሞ ጽቡቕ በልኩም ካኢልዎ Här ser vi att ni kallar mig mästare och herre, och det gör ni rätt, säger han till dem, för det är jag, svarar han. ማቴዎስ ምዕራፍ 7:28-29 I Matteus evangeliet kapitel 7 från vers 28 till vers 29. ኮነ ድማ ኢየሱስ ነዚ ነገር ምስ ወደአ ከም ጸሓፍቶም ዘይኮነ ስልጣን ከም ዘለዎ ይምህሮም ነበረሞ እቶም ህዝቢ ብምሕሩኡ ተገረሙ Så står det, när Jesus hade avslutat detta tal var människorna överväldigande av hans undervisning, för han undervisade dem med auktoritet och inte med som deras skriftlärda. ኢየሱስ ካብቲ ሓደ ዘደንቆም ዝነበረ ብትምህርቲ እዩ En av de sakerna som han chockade dem, det var genom hans undervisning. ኣብ ህይወትና ብጣዕሚ ብዙላት ሰባት ክንከውን እንድሕር ኮይና ብትምህርቲ ንድንቕ ሰባት ክንከውን ኣለና Om vi vill verkligen vara mogna i våra liv, så måste vi vara folk som blir överväldigade och längtar efter undervisning. ምክንያቱ ትምህርቲ ኣብ ህይወትና ከምቲ ንሱ ዝፃወቶ ፀወታ ካልእ ማንም ክፃወቶ ይክእልኒ Och det är för att undervisning har en sån stor makt som kan spela stor roll i våra liv. ትምህርቲ ኣብ ህይወትና ኣዝዩ ዓብ ተራ ይደልዎ Undervisning har en sån stor plats i våra liv att kunna göra stora saker. መንፈስ ቅዱስ ንገዛእ ርእሱ መምህር እዩ Den heliga ande i sig själv är en lärare. መንፈስ ቅዱስ ንኽምህረኩም ባይብል ክፈቱ För att den heliga ande ska lära er öppna Bibeln. ከምኡውን መንፈስ ቅዱስ ብናይ ትምህርቲ ጸጋ ዝቐብኦም ሰባት ኣብ ትሕቲኦም ኮንኩም ተማሃሩ Och samma sätt så som den heliga ande har smört människor för att undervisa, var under dem och lär er. ምክንያቱ ንመጽሓፍ ቅዱስ ንኽምህሩ ዝተቐብኡ ሰባት ኣለዉ Och det är för att det finns folk som är smorda för att undervisa Guds ord. እዞም ሰባት እዚኦም ክምህሩኩም ከሎ ብዙሕ ነገራትኩም ይኽፈት ጅምር Och då när de här personerna undervisar er, så kommer det många saker öppnas upp i era liv. ንመጽሓፍ ቅዱስ ኣዒንትኩም ክኽፈት ይጅምር Då börjar era ögon för ordet börja öppnas. ስለዚ መምሃራን ኣብ ቤት ኣምላኽ ኣቐሚጡ ዘሎ Och det är därför han har satt lärare i Guds församling. ሕልሚ ክህልወኩም ይኽእል እዩ Ni kan ha drömmar. ራእይ ክህልወኩም ይኽእል እዩ Ni kan ha vision. ጻውዒት ክህልወኩም ይኽእል እዩ Ni kan ha kallelse. ብዘይ ትምህርቲ ግን Men utan undervisning,
نابتمل أتصاوعتكم كتبصحي تقولني så kommer ni inte kunna nå fullheten i er kallelse. سلازي تمرت أبيوتكم زعبي سفرهابو Så ge undervisning den största platsen i era liv. أمج الرشا قويتا زلا أغم نهاورات بتمرتي إليهم. Och om vi kollar i slutet när han skulle skicka ut sina apostlar och Gud skickade dem med undervisning. مخنياتو ماتيوس معرف إسران شمونتن كاب عسر شعات أصاب إسران. Om vi går i Matteus evangeliet kapitel 28 från vers 19 till 20. سلازي كيدو نخلهم أحزاب بسم أبون ودن منفس قدسن أنات مأكم زأززكم كله حلوخا أنا مهاركم دك مزامرتي قبروهم أنه دما أنا كسع مودات عالم كل معالتي بساختكم Så står det så här: gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonen och den heliga Andes namn och lär dem att hålla allt som jag befallt er. Och se, jag är med er alla dagar till tidens slut. ريخم دك مزامرتي بزيت مرتي أي تقبرنيها. Man kan inte göra lärjungar utan undervisning. سلازي كابت المات كيد كاسبات مسمتخا. Så när du har gått i mörkret och hämtat folk till ljuset, أفتمت يوم لزلو بقبونا تزمتلو هيوت كعابين تداخوينو. så om de ska lära sig för att se det livet de har fått nu, ناي قد الأخل تمرت خرابولو. då behöver de få undervisning. كريستيان أبيوتو كأنت زدليو تمرتي. Den kristna, den viktigaste som de behöver, det är undervisning. እግዚአብሔር رابو ممهريو. Vår Herre Fader är en lärare. ولد ممهريو. Sonen är lärare. منفس قدس ممهريو. Och den heliga Ande är lärare. سخون كاتم هارو. Var en elev du. Shalom. Guds frid.